Ja. Hej mina vänner. Jag ville bara tala om vad jag håller på med. Idag så provkör jag en oljepress som ska gå iväg imorgon. Ja, det är en oljepress man kan göra rapsolja med till mat, men även till traktor. Så har man rapsolja i lager, så är man beredd om det skulle bli ransonering av diesel, så att man blir tilldelad diesel och foder till djuren. Så har man raps och jordbruksprodukter som solros och ja, alla sesam, har man oljefröer, så har man väldigt stora chanser att kunna klara sig i dessa tider. Jag själv har då raps kvar i lager som jag kan pressa rapsolja med och dryga ut. På sommaren så kan man köra 50% och utbada den här oljan som kommer direkt ifrån oljepressen. Utan konverteringar och dylikt, utan det gäller bara att få fram oljan och sen ska man sköta den så det inte kommer något smuts i oljan och inte häva den i rostiga behållare eller någonting sånt där, utan man ska hålla i plastdunkar och sånt som inte rostar. Sen kan man hälla det i traktorn ihop med vanlig diesel. På sommaren kan man köra 50-50 och när det är riktigt varmt så kan man köra 70-30 och så här, va. Det bestämmer man själv. Och så att en oljepress ska man ha på sin gård. Då kan man klara sig mycket, mycket bättre i orostider. Ja, här har jag ju då, har några order nu som har kommit in som jag ska sätta ihop och leverera. Och det mesta som säljs är till utlandet just nu, men även till svenskar. Vi svenskar är väl för det här med stordrift och så här, va, så att många kanske tycker att det här är leksaker. Men på den här lilla pressen som heter typ 40C, om vi kör den dygnet runt ett helt år, så kan man få fram 35 000 liter olja som man sen kan blanda 50-50, och då har man plötsligt, kan man köra 70 000 liter som är billigare utan skatter, moms och dylikt. Man gör det här själv i lönndom, ska jag väl inte säga, för det är lagligt om man talar om det för staten att man gör det här. Så kan man få dispens som test. Jag själv har en sån dispens. Jag höll på med det här ganska mycket förr. Men sedan blir det dyrare att göra det själv än att köpa i mack. Så att, men är det ransonering på diesel så kan man, och det kommer att bli ransonering på el också, så har man en solcellsanläggning som är off-grid,
Man kan köpa en sån konverter till sina solcellsanläggningar. Och då kan man köra utan att vara ansluten till elnätet. Ja, det finns möjligheter för de flesta. Jag kan nämna också att det är väldigt dyrt med virke. Så ska man köpa virke nu på de stora varuhusen så kostar det väldigt mycket. Men är man lite händig och har skog så kan man köpa ett sågverk och ha hemma på sin gård. Jag själv håller på att installera nu ett sågverk. Ett cirkelsågverk sedan 50-talet. Som jag har provkört nu lite med några stockar. Men att jag är lite rostig på det viset att jag inte är riktigt van än. Men att ju mer man sågar ju bättre blir det. Det är väldigt viktigt att klingan är rätt. Skränkt och slipad och justerad. Har man klingan rätt, då har man mycket stora möjligheter att kunna få rätt mått på virket som man sågar. Idag får man ju inte så mycket betalt för virket om det är barkborre på dem. Och då finns det en möjlighet. Så att, ja, tack för nu.